när du började med hockey? Ja. Själva intresset för hockeyn började egentligen när jag var väldigt liten. Jag kommer inte ihåg hur gammal, kanske 3-4 år. Och, min mamma var ekonomiansvarig på Djurgården Hockey, jobbar hon. Det var egentligen så intresset började för hockeyn. Hon jobbade där, man fick följa med på matcher och kolla på Djurgården. Så det var rätt, jättekul. Framförallt så brukar hon ta med sig hem filmer till mig. Och det var där intresset växte maximalt. Vi hade en väldigt stor övervåning hemma, så jag brukade slå på filmerna och egentligen i stort sett härma vissa spelare på isen och ta deras beteende av någon anledning. Och det var egentligen så det stora intresset växte för ishockey. Så det har egentligen mamma att tacka för. Så det var så det började. Var det någon annan idrott som lockade också? Eller var det verkligen så att du fastnade för hockeyn på en gång? Fotboll också och innebandy. Jag menar, vi bodde där ute på Djurö, ute på Värmdö när jag var liten. Så det var väldigt mycket sporter där ute. Min bror var väldigt duktig i innebandy och idag väldigt bra i fotboll. Så det höll man på. Sen rätt så snabbt så egentligen var det bara hockeyn och fotboll ett litet tag där. Och till slut så kom det ner till hockeyn i stort sett. Det handlar om att eftersom vi bodde så långt ute så det var så långt att resa. Det var varje fotbollsträning när jag spelade med Hammarby. Det var en och en halv timme till 2 timmar att ta sig in till stan för att bara träna. Och till slut så kände jag att det vart för mycket. Och då så valde jag hockeyn, för när jag tänkte efter, även fast jag var så liten och inte så, vad ska man säga, erfaren när det kommer till såna här stora beslut, så kände jag ändå att drivet och passionen för ishockeyn, den var då och hade alltid varit större. Så då bestämde jag mig för att helhjärtat att gå in för ishockeyn. När valde du att bli målvakt? Det vet jag inte. Jag vet att just när jag var liten och härmade av, så brukar jag härma av målvakterna väldigt mycket. Jag brukade göra det på både Tommy Söderström och Mikael Tellqvist. Det roliga är att idag så ingår man i stort sett i samma trupp som han i A-laget. Så det är lite coolt. Men på något sätt så vart jag väldigt fascinerad av målvakterna och att följa dem. Så det var väl egentligen så det började. Vad var det som fascinerade dig med målvaktsspelet? Ja, bra fråga. Utan de utespelarna, de körde sitt race, kommer jag ihåg. Och målvakterna, de var ju, det fanns ju bara 2 av dem på isen. Så på något sätt så stack de väl ut i mitt huvud. Och så vart jag väl extra intresserad av dem för den anledningen. Du säger att passionen för ishockeyn var där tidigt. Vad har den betytt för dig som liten om du tittar i backspegeln? Extremt mycket. Jag menar, det är det jag alltid har drivit för och har gjort. Från sen när jag började tills egentligen nu. Utan på något sätt så hockeyn, det är någonting jag gör varje dag nu som professionell ishockeyspelare. Men också som liten och i alla ungdomsår och tonåren så har alltid intresset varit så stort. Och det har betytt så mycket för mig. För oavsett om jag har haft kanske problem utanför isen eller i det personliga livet med, ja, jag vet inte, familj, kompisar, vad som helst, så har den alltid funnits där. Och jag har alltid hittat en enorm glädje och bara allmänt skoj att hålla på med hockeyn. Hockeyn har betytt allt för mig. Hockeyn är mitt liv i stort sett. Vi är här lite idag för att prata om din särbegåvning. Kan du berätta om det? Utan det är någonting jag haft hela livet, utan min Asperger och min ADHD. Och det är, kollar man på det så, jag menar, jag är den jag är idag och jag är där jag är tack vare det. Jag hade aldrig någonsin varit den personen eller den ishockeyspelaren jag är idag om det inte vore för det. Då, jag vet ärligt talat inte vad jag hade gjort om jag inte varit den jag är idag. Det har varit, jag ska inte säga ett tufft liv, jag har haft ett underbart liv, underbar familj och föräldrar som alltid stöttat upp för mig. Men det har varit en lång väg. Jag menar, när jag var liten så jag hade ju problem med att sitta stilla i klassrummet och vara fokuserad på lektionerna i stort sett. Så
i trean var egentligen sista året jag gick på en så kallad normal skola, som de flesta säger. Och sen så bestämde sig mina föräldrar för att flytta mig till en form av specialskola för att man skulle få mer tid framförallt med lärarna och skolan och på något sätt höja sig då med skolan. Så jag började på en skola som heter Aspamskolan. Samt ett år efter vi flyttade hit till Skarpnäck faktiskt. Jag gick mitt första år där när jag bodde på Djurö och då var det långa taxiresor, det var inget kul. Året efter flyttade vi hit och det ligger egentligen, det är en tunnelbanestation dit bort, så ligger den i Bagarmossen. Men hjälpen jag har fått där, det kommer jag aldrig någonsin kunnat vara tillräckligt tacksam för. Jag kommer ihåg när jag kom dit, jag har kontakten fortfarande med en del lärare idag. När jag kom dit i början så var det var komplicerat. Jag hade fortfarande svårt att komma in i det och så. Men åren gick på och på något sätt så fick de, vad ska man säga, pli på mig. Eller vad man ska säga. De fick mig att bli en seriös människa i stort sett. Och jag började faktiskt lägga väldigt mycket värde och fokus och prestationsfokus faktiskt på just skolan. Det har varit väldigt viktigt för mig. Så de hjälpte mig där väldigt mycket att bli en mycket bättre person. Och på ett sätt och vis så formades det av till hockeyn. Jag har varit mer seriös där och mer driven där. Och som sagt, jag hade inte varit varken den personen eller ishockeyspelaren jag är idag utan just de här särbegåvningarna och framförallt den hjälpen jag fick på den skolan. Jag gick där från 4:an till 9:an till slut. Så lärarna där, de har jag allting att tacka för. Det var väldigt bra också med tanke på att det fanns några lärare där som hade spelat professionell ishockey och spelat i elitserien till och med i SHL, eller elitserien som det hette då, och varit med liksom i bra hockeygymnasium och sånt. Så på något sätt så kunde de hjälpa mig och guida mig på ett väldigt bra sätt. Det är fortfarande svårt för mig att sitta här och säga exakt vad det är de har gjort. För jag var ju bara barnet fortfarande. Jag levde livet och fokuserade på skolan och idrotten. Men på något sätt så, den skolan fanns ju på en anledning. Och på något sätt så formade den om mig till en helt ny person och en helt ny människa. Så som sagt, det är den skolan, den tiden. Jag kommer aldrig någonsin kunna tacka dem tillräckligt mycket för de uppoffringarna de har gjort för mig. Det är helt otroligt när jag tänker på det. Vi pratade om din särbegåvning. Är det svårt att sätta ord på i och med att du alltid har levt med den? När förstod du själv att det faktiskt var något speciellt? Eller är det svårt att sätta ord på det för att du inte haft någonting annat att jämföra med? Det är väl lite svårt att sätta ord på det med tanke på att jag alltid har haft det. Det jag dock vet och haft medvetenheten om det är framförallt hur jag utvecklas som person. När jag var väldigt liten och så var det väldigt mycket energi och man var väldigt energi i allt man gjorde och skulle alltid röra på sig och var väldigt ofokuserad. Men samtidigt så hade jag kunskapen att vilja fokusera på något så kunde jag göra det till max och vara väldigt fokuserad. Men det är som sagt väldigt svårt att sätta ord på det. Det jag kan säga det är att som sagt så har jag utvecklats väldigt mycket som människa och idag så är jag mycket lugnare och mer framförallt ödmjuk och respektfull person kan man säga mot dem jag är med i min omgivning, med mina vänner och nära. Så som sagt, resan den har varit väldigt lång, men här är jag idag och ja, det är det jag har att säga om det. När du har berättat för andra människor eller personer i din omgivning om din särbegåvning, vad har du mött för reaktioner? Nej, det är egentligen inte jag som har gjort det, utan det är egentligen som sagt, här har vi ett perfekt exempel till att jag inte varit medveten om det som pågått, förutom att jag bara försökt leva mitt liv, utan det är mina föräldrar som har skött det. De har alltid, som sagt, mina föräldrar är också en sak jag kan säga, jag hade aldrig varit här utan dem, utan de har alltid sett till mitt bästa och hjälpt mig. Så de lagen jag har spelat så har de egentligen, framförallt när jag väl var mindre och liksom var lite ivrig och så,
så brukade de prata med tränarna och på något sätt så sa de det till laget. Inte, jag vet inte hur, men så de visste om det. Men då var jag fortfarande väldigt liten när det var liksom saker jag inte kunde liksom riktigt kontrollera. Så är ju inte fallet idag, det är ju helt annorlunda idag. Så är det annorlunda. Men det är så när det är när man är barn. Det är som med många. När man blir liksom, man är annorlunda som barn som är vuxen. Så, ja. Du berättade för mig tidigare om en händelse, eller kanske har skett flera gånger också, att någon gång var det någon som kallade dig för CP, du är sjuk. Hur landade det i dig? För man kan ju bli väldigt ledsen när någon säger något sånt. Ja, som sagt, vägen hit den har varit lång och väldigt tuff ibland. Det har varit många gånger som folk har sagt väldigt många sådana saker. Framförallt när jag var yngre, kanske 13, 14, 15 år och inte riktigt fortfarande förstod vad det här var. Jag visste att jag hade Asperger och ADHD, men då kunde man ta illa upp. Det är så, någon kom och sa någonting, ja, du är helt jäkla CP i huvudet, din jävla Asperger, dumskalle, vad fan kunde säga. Det är såklart man tog illa upp, för man var där man var, det fanns ingenting jag kunde göra åt det. Så det är såklart, det fanns många sekvenser och dagar i mina tonår och ungdomsår som jag inte mådde bra. Men det var en tuff tid som man fick jobba sig igenom. Och som sagt, jag fick fortfarande väldigt bra stöd av min familj och min skola där som hjälpte mig varje gång jag hade det tufft. Men det har gjort mig starkare som person. Så det här har även pågått kanske lite senare i mina tonår. Att folk har sagt grejer, men det känns som för varje år som går så bryr jag mig mindre. Och det är liksom det är en styrka att jag inte bryr mig, och det är som det är. Jag brukar bara se det perspektivet fortfarande, att jag aldrig varit där jag är. Det är just nu som ishockeyspelare, om det här inte hade varit för mig. Så när en person säger så till mig, om det är på ishockeyplanen en motståndare som skulle säga så, försöka psyka mig, då skulle jag egentligen bara tänka, jaha, ja, han hade aldrig kunnat säga det så till mig om inte jag hade haft det egentligen. Så det, ju äldre man har blivit så ju mer perspektiv man har fått på saker och ting, så är jag väldigt, väldigt tacksam för att jag har det. Som sagt, hade aldrig varit här utan det. Nu väntar JVM. Vad har du för mål där? Att vinna guld, såklart. Jag menar, det finns ingenting annat med tanke på det laget och den skillen. Och framförallt hur tajta vi är som grupp, så har vi en jättebra chans att gå hela vägen och vinna hela turneringen. Väldigt revanschsugna med tanke på förra året där vi gjorde en bra turnering. Vi gjorde ett väldigt bra gruppspel, en bra kvartsfinal. Men vi föll återigen på att vara bäst när det gäller. Vara bäst när det gäller som mest. Och vi hade en väldigt, vad ska man säga, blek semifinal mot Ryssland som samtidigt var väldigt bra. När man fått perspektiv på saker och ting på den matchen så var det så att ryssarna var väl förtjänt. Det som fortfarande sitter kvar, framförallt hos mig, väldigt, väldigt mycket idag, det är ju framförallt att vi inte kunde studsa tillbaka mot Slovakien. Det var ju en match som vi rätt så uppenbart skulle ha vunnit, men det fanns ingen energi kvar. Det kändes som om det var rätt så dött, och Slovakien, de var mer desperata och egentligen vann de rättvist, även fast vi borde ha haft det där bronset. Så den smärtan och den revanschlusten, den eldar på en fortfarande idag, och den kommer att verkligen att driva och lysa igenom vårt lag som grupp hela den här turneringen. Det är jag rätt så säker på. Vad betyder det för dig att bli uttagen? Ja, det är ju en jättestor ära att få representera Sverige. Man spelar inte för sig själv eller för sina lagkamrater, man gör ju det. Men framförallt så representerar man sitt land, Sverige, och hela nationen. Och man vill göra sitt land och sina medborgare, hela nationen, stolt över sporten ishockey. Och för Sveriges del så har vi haft väldigt mycket framgång just på juniorsidan. Men som sagt, vi har ett väldigt bra lag att kunna gå hela vägen, och vi känner att i år så är det dags för att ta det extra klivet och ta den där guldmedaljen. Vad har du själv för framtida mål med din ishockey?
Sånt här gjorde man väldigt mycket när man var liten, kommer jag ihåg. Man satte upp mål och drömmar, det har man ju fortfarande. Det är ju såklart en dag man vill ju spela NHL, det är ingen snack om saken. Det är ju en sak som driver in i stort sett varje dag, att få spela världens bästa ishockeyliga och möta de bästa. Så man känner att man tar steg på vägen för varje dag och man kommer närmare sin dröm hela tiden. Jag menar, nu ska man på ett junior-VM när man spelar mot de bästa juniorerna i hela världen. Så man närmar sig verkligen, börjar närma sig sitt mål, kan man säga. Det handlar egentligen bara om att ligga i det och fortsätta jobba hårt och fortsätta drömma. Och aldrig låta det hoppet och den glädje man har för ishockeyn att rinna ut. Jag förstår ju att konkurrensen är knivskarp med tanke på de målvakter som är med i den här truppen till JVM. Tar du första spaden? Det hoppas jag. Man vill ju alltid spela så mycket som möjligt. Men som sagt, det är väldigt bra att vi är tre bra målvakter. Det blir tufft på träningarna, framförallt på lägret. Och jag tror att det på något sätt kommer sprida av sig till alla andra. Att vi kör väldigt hårt. Jag känner ju både Felix och Erik väldigt bra. Så det är två väldigt tävlingsinriktade professionella atleter. Så det kommer verkligen bli en hård kamp. Och vi kommer spåra av varandra på ett väldigt bra sätt. Och jag känner verkligen att den spårningen och den konkurrensen och det drivet kommer bara få en väldigt positiv effekt på oss alla tre. Så jag tycker vi har väldigt bra konkurrens och djup på alla positioner i det här laget. Så det kommer bli bra. Om vi kastar oss lite tillbaka när du inte var så gammal och du fortfarande kanske sökte vägar när vi inte visste, eller du inte visste att du hade de här särbegåvningarna. Om du skulle ge råd till en ung kille, tjej som vill hålla på med sin idrott, som var lite i samma situation som du var då, och du tittar lite i backspegeln med den erfarenheten du har fått med dig, vad skulle du ge för råd till dem då? Hockeyn var egentligen på något sätt någonting som jag kunde luta mig på när jag hade det jobbigt. För att jag älskade det så mycket och jag kunde fokusera på det. Och jag hade så mycket passion och driv för det. Så egentligen när jag var där på hockeyplanen så brydde jag inte mig. Jag brydde mig inte om något annat. Så det jag egentligen skulle ha som tips att säga, det är att göra det man älskar. Utan det är så viktigt bara rent allmänt nu idag att vara positiv och fylla sig själv med positiv energi. Det är så mycket negativitet och sådana grejer som pågår nu för tiden, om man kollar bara runt över världen. Så det gäller att må bra egentligen. Så, för det första så ska man inte vara rädd för den man är, utan det här är en begåvning som man ska vara väldigt tacksam för att ha. Och inte se det så negativt för vad vissa alla andra tycker och tänker, utan har man någonting man älskar så ska man göra det. Och man ska aldrig glömma bort att man ska älska och respektera sina nära och kära, för de betyder mest för en. Och framförallt så ska man ha riktigt kul när man gör det man gör. Det har jag alltid haft, och det är det som jag alltid har eldat på extra mycket drivet för hockeyn. Att jag har haft så mycket kul när jag gjort det, även om det har som sagt varit en lång väg och det har funnits tuffa saker på vägen som har bromsat upp en lite. Men i slutändan så, just när jag är på isen och det kommer ett skott, det älskar jag, och det är det som har drivit mig. Och jag hoppas att folk, att om de gillar någonting, att de fortsätter det och har kul och ger aldrig upp.